Karin Sandqvist är vissångare i Vasa och hon har tonsatt dikter av Börje Backholm. Här får vi höra en av dem, en sommarvisa. Eli Karin Sandqvist on laulaja Vaasasta, joka on säveltänyt Börje Backholmin runoja. Ja nyt saamme kuulla sommarviisa, kesäviisu. Solsken stänk över fjärd och sund, fågelsång i varje dal och lund. Sommaren är här, sommaren är här. Skummande, sjudande vågor gå under en himmel azurblå. Trastbyggar bo i tall och gran, måsen skriar hela dagen. Sommaren är här, sommaren är här. Fjärdblank spegel i silvervitt, kluckar till fågelns kvidda vitt. Glittrande våg, skänk mig glädje, tänd min håg. För mig ut på gungande fjärd, ut till en böljande, skummande värld. Saven stiger i stam och gren, tärnan flyger med glädjeskren. Sommaren är här, sommaren är här. Käckt kryper gräset fram ur jord, smyckande sommarns rika bord. Solsken, solsken, skratt och sång. Själen sig fröjdar dagen lång. Sommaren är här, sommaren är här. Lättare att andas i sommarns tid, under en sol så varm och blid. Glittrande våg, skänk mig glädje, tänd min håg. För mig ut på gungande fjärd, ut till en böljande, skummande värld. Glittrande våg, skänk mig glädje, tänd min håg. För mig ut på gungande fjärd, ut till en böljande, skummande värld. Tack så mycket. Vi har haft många premiärer här på Söderfjärden. Nu står Hans Martin i turen att framföra en egen nyskriven låt. En hyllning till Söderfjärden. Det är text av Gunborg Martin. Hans och Gunborg bor här på fjärden ungefär 2 kilometer härifrån. Hans har gjort en framgångsrik sångarkarriär, speciellt i Sverige och Norge, är han en känd sångare. Dagens hyllning till Söderfjärden kommer att ingå i Hans nästa skiva. Suomessa ja etenkin Ruotsissa ja Norjassa tunnettu laulaja Hans Martin esittää nyt ensimmäisen kerran laulun saa en hyllning till Söderfjärden. Varsågod. Thank you.
Där stjärnorna är nära, när vinternatten står mörk och kall. Över vita vindernas stillhet, och månen sken sin guldglans när strömt. Och med våren ljus så kommer fåglar, som på sin färd får vila och mat. Och nu kommer människor just därför, ja till dig, för att stjärnhimlen se. Av en stjärnsmäll blev du skapad, för många, många miljontals år. Av vatten fylldes du till bredden, en stor sjö, den fallade då här. För feders liv med hacka och spade, lade grund till skördarna vi får. Din bördiga jord så många mättar, den ger mat åt människor och djur. Det är en plats där stjärnorna är nära, när vinternatten står mörk och kall. Över vita vidderinas stillhet, och månen sken sin guldglans där strömt. Och med vårens ljus så kommer fåglar, som på sin färd får vila och mat. Och nu kommer människor just därför, ja till dig, för att stjärnhimlen se. Vinternatten står mörk och kall. Över vita vidderinas stillhet, och månen sken sin guldglans där dör. Ja, med vårens ljus så kommer fåglar, som på sin färd får vila och mat. Och nu kommer människor just därför, ja till dig, för att stjärnhimlen se. Ja, nu kommer människor just därför, ja till dig, för att stjärnhimlen se. Ja, tack till alla musiker som har gett fina prov på vad Södersfjärden inspirerar till. Men nu är det dags att inviga solsystemet på Södersfjärden, för det är ju det ni har kommit hit för. Esko Valtaoja förrättar invigningen där borta vid Röda bandet, framför planetsystemets infotavla och sol. Varsågoda och flytta över till Röda bandet. Får du en fårsax att öppna solsystemet? No niin, tämä on ensimmäinen aurinkokunta, mitä mä oon avannut. Suuri kunnia ja erityisen hauskaa, että täällä on tällainen aurinkokunta, koska tekee hyvää
ajatella vähän suuremmassakin mittakaavassa. Saattaa vähän perspektiiviä omaa elämää ja niihin pieniin päivittäisiin murheisiin. Kun kirjailija Oscar Wilde sanoi, että kaikki me makaamme kattojassa, mutta jotkut meistä katselevat tähtiä. Det lönar sig att titta på stjärnor, fundera på livet, universum och så vidare. Man får lite perspektiv och det är, om inte ens inbildning räcker till, så här finns det ytterst fin grej till hjälp av den där ens egna tankar. Hur stor faktiskt solsystemet är, hur liten är jorden ja ennen kaikkea se sitten koko maailmankaikkeus, jos tuossa on aurinko, niin jossakin tuolla sitten Uudessa-Seelannissa on toinen pallo, se meidän lähin naapuritähtemme Alfa Centauri. Siellä on toinen jossakin, sanotaan nyt pohjoisella saarella, siellä on tämän kokoinen pieni vihreä läntti, siellä on se seuraava aurinkokunta ja kenties siellä on pieni pallo, jossa on niin kuka tietää mitä. Eli tervetuloa aurinkokuntaan. Nu fortsätter festen under friare former. Ni kan vandra ut i solsystemet här ditåt längs Diskvidsvägen. Ni kan ta kaffe där i kaffetältet. Det är Sundom bygdeförenings meteoria sektion som bjuder på kaffe. Kaffet är alltså gratis. Men man får gärna stödja vår verksamhet. Det finns en sån där hippo där uppe på altanen. En spargris kan vi säga det. Så när ni går där förbi kan ni gärna stödja vår verksamhet. Meteoria kepsar kan också köpas för 6 euro. Det blir nu öppet hus också i Meteorians utställning och observatorium, så ni har möjlighet, ni som inte har varit på insidan, att komma och se vad som finns där. Det finns mycket spännande saker också på insidan. Det finns också då vår stendoktor Satu Hietala från Geologiska forskningscentralen finns vid den ladan. Hon tar emot stenar, hon berättar om meteoriter och hur man kan känna igen dem. Varsågoda sen och ta kaffe.